Återigen varmt välkommen till ett program som tar upp frågor som den vanliga median definitivt inte vill prata om eller skriva om. Idag ska vi fortsätta att prata på ett ämne som många känner till. Jag har Erik Norman med mig här idag och vi har haft ett tidigare program som har gett ganska mycket tittarfrågor. Och det handlar i stort sett om det är någon som anser att staten äger medborgarna på något sätt när man har fått ett personnummer. Och hur är det egentligen med kontrollen över medborgarna? Är den stor eller är den liten när man har fått ett personnummer? Och är det så också att man kan välja att ställa sig utanför systemet om man inte har ett personnummer? Eller kan man på något sätt se till så att man inte får ett personnummer? Eller avhända sig ett personnummer och ställa sig utanför systemet? Det är många frågor som vi har fått om det här med om staten anser att de äger medborgarna när de väl har fått ett personnummer. Vi har också en diskussion kring vilka konsekvenser det är att inte ha något personnummer och att, vad som egentligen händer när man då står utanför systemet. Vad händer med människor som flyttar från Sverige till exempel och blir av med sina rättigheter när man har varit borta några år? Det är också någonting som är kopplat eventuellt till ett personnummer. Och vad händer med människor som tvingas till att få ett personnummer och som gör att man inte kan hålla sig utanför systemet? Och vi kommer att prata om lite korruption idag också. Skattens betydelse kontra personnummer. Och om människan är fri i relation till staten. Med ett personnummer eller utan ett personnummer. Och hur är det då? Vad kan människan överhuvudtaget inte bestämma över när människan har fått ett personnummer? Och allas lika värdighet. Har man det när man har ett personnummer eller är man ännu mer värdig när man inte har ett personnummer? Och kan bankerna styra länderna via skulder från staten och dess medborgare så fort man har ett organisationsnummer eller ett personnummer? Välkommen till dagens program, Erik Norman. Tack Thomas, det var kul att vara här igen. Ja, det är skönt att ha det här igen. Förra programmet gav ju ganska mycket tittarfrågor. Mm. Då tänkte jag, för de som är nya som inte har träffat dig innan Erik, kan du bara berätta, vem är dig och varför är de här frågorna så viktiga? Ja, vem är jag då? Ja, Erik Norman heter jag. Alltså, jag är en pensionär vid det här laget. Jag jobbar som undersköterska sista delen av mitt liv och inom sjukvården hela mitt liv faktiskt. Och det var väl mer en olyckshändelse att det blev så. För att jag vet inte riktigt om jag hade valt det, om jag hade valt det jag verkligen skulle vilja hålla på med. Men nu blev det så. Och jag är pensionär och jag har väl varit en sökare. En sån där som reagerar över hur samhället ser ut och funderar över världen. Och för ganska många år sedan, jag tror att det är närmare 10 år sedan, så började jag stöta på de här begreppen som är med, om det verkligen stod rätt till med rättsväsendet och hur det utövades mot oss i befolkningen, så att säga, människor i befolkningen. Och det var bland annat kanadensare, någon sån här free man som han kallade sig och lite sånt här. Det finns en sån rörelse, va? Och sen i Sverige så hade vi någon som heter Sebastian Florin som jag följde lite grann. Och sen hade vi en som heter Magnus Josefsson. Så det här är namn som man kan lägga på minnet då. Och sen har jag rotat i det här och nu är jag med i en grupp. Människor som har tittat lite närmare på de här frågorna så att det har blivit lite mer organiserat. Det finns också en telegramkanal som heter LLC Sverige. Och där diskuteras de här sakerna. Och det är väl i stort sett vad jag kan säga så här långt om det. Mm. Om mig själv. Ja. Du sa att du har blivit pensionär, men du ser faktiskt mycket yngre ut än så. Ja, några säger, många tycker det att jag ser yngre ut. Ja, stämmer. Jag är 68 faktiskt. Oj då, ja, det skulle man inte kunna tro, den saken är klar. Men du har ett personnummer idag? Jajamensan, det har jag haft hela livet och det har vi alla som det ser ut.
Ja. Det får vi ju när vi är små, va? Vi säger inte ja till det här, för vi vet ju inte omvärlden då. Vi vet ingenting om världen, och mamma och pappa vet inte heller vad de ger sig in på, för de skriver ju snällt, signerar det här dokumentet som man ska lämna till myndigheten, att en liten ny pojke och flicka har fötts, eller ett pojke eller flicka, och då är man registrerad som ett företag helt enkelt, och med personnummer. Så det är ett organisationsnummer. Det är ett organisationsnummer person om man säger det. Mm. Och man kan inte ta Och, sig ur systemet på något sätt. nej, alltså problemet är att de har ju gjort det här väldigt intrikat, va? De har ju sett till att hela systemet går ut på att man måste använda sig som sitt personnummer för att göra någonting i samhället överhuvudtaget, va? Och jag menar, vad du än gör när du registrerar dig på nätet, eller du ska ta ett lån, eller vad det än är, så fyller du alltid in. Du handlar som person också. Om du tänker att du söker något på nätet, så är det ju, så har du, fyller du i ditt personnummer och allt. Alltså, på något sätt så agerar man alltid som person. Man agerar som ett företag. Och det har ju att göra med också att företag då, i sig själva då, som tydligen så är det då, sen hur långt tillbaks i alla sammanhang vet jag inte, men alla myndigheter, inklusive landet Sverige och regering och allt, förefaller i alla fall med all sannolikhet vara registrerade företag. Och man kan hitta dem på Dun & Bradstreet. Sen är det så att de har ju förmågan, som är de som bestämmer över allting. Man har ju förmågan på något sätt att konspirera sig, så att säga, och se till att saker inte ser så tydliga ut kanske. Men alltså, de flesta i den här rörelsen pratar om att alla myndigheter och verk och sådana här saker, de är både här och utomlands, de är organiserade företag. Och det är det sätt som de kan ha jurisdiktion över oss, genom att få oss då att kontraktera med det här företaget som de anser då att vi är. Eller som de anser att de försöker få oss att representera det här företaget. Och är vi okunniga, som de flesta människor är, det är därför vi gör det här bland annat, så vet man inte ens att den här personen inte är den levande man eller kvinna man är. Så att som levande man eller kvinna så har man fullständiga rättigheter. Man har rätt att göra vad man vill så länge man inte skadar någon. Och det är ingen som kan ha jurisdiktion över oss att bestämma. Annat än att vi ser historiskt naturligt att de med störst muskler, eller största pufflarna, eller vad det nu är, de bestämmer över andra, va? Men det är ungefär samma sak som staten gör mot oss idag egentligen. Sist och slutligen så är det. Ja, staten är en stor organisation. Ja, vet Den du, det är så. leker man inte med hur som helst utan att det får konsekvenser. Det är samma Nej. sak med ett aktiebolag. Lämnar du inte in en årsredovisning varje år i rätt tid, då blir det konsekvenser. Lämnar du inte in din skattedeklaration en gång om året och skriver under att de här uppgifterna stämmer eller fyller i nya utgifter för sådant som du borde fylla i, då blir det konsekvenser. Det är hela tiden någon som ska styra oss på något sätt. Jag vill ju personligen hävda då, utan att som jag har sagt ibland, så är det så att det är väldigt svårt att många av de här sakerna, så att säga tesen, eller vad man nu ska kalla, som vi tar upp, va? Det är väldigt svårt ibland att bevisa de här sakerna svart på vitt, att det är på det här sättet. Även om det finns då hundratals kanske YouTube-klipp och sånt här om de här sakerna, och internationella grupper framför allt som sysslar med det här, och som pratar om att det är så här och så. Och mer eller mindre då hittat liksom dokumentering för, eller liksom källor för, att det här är riktigt. Men det är ett pussel, och det finns inga svartvita bevis alltså. Men det jag skulle säga, nu tappar jag lite grann tråden just på den här sista frågan här, men vi betraktas i alla fall som personer, och på det sättet kan de kontraktera med oss. De kan inte kontraktera med en levande man eller kvinna. Därför att handelslagarna som de använder gäller inte för levande män och kvinnor på det sättet. Men vi kan kontraktera med en annan levande man eller kvinna om vi vill. Vi kan ju göra en uppgörelse och bestämma att jag köper ditt hus till exempel, va? Och då skriver vi under på det. Och det här är ju det, som samma sak som händer, vad det skulle säga. Alltså deklarationen anser jag är, alla de här sakerna är kontrakt, och de vill försöka få oss att kontraktera. Så det viktiga är inte att vi fyller i alla de här uppgifterna och det här, för det har de redan. Det viktiga är att vi skriver under kontraktet.
Och det gör vi en gång om året som Ja, när vi, företagare eller som precis. privatperson. Ja, så när vi sätter vår signatur där, va, då har vi godkänt det här. Fastän det är enligt internationella handelsregler, riktiga regler, så är det inte ett korrekt kontrakt. Det är falskt. Det ska finnas massor med förutsättningar för att det ska vara ett giltigt kontrakt. Alltså har vi inget kontrakt för att behöva skriva på någonting, menar du, eller? Alltså, förlåt, nu hörde jag uppfattat jag inte att... Alltså har vi inget kontrakt med myndigheterna för att vi ska tvingas till att skriva på både deklarationer och Nej, årsbok. det har vi egentligen inte. Men de försöker. Jag har gjort precis det just det här året, första gången på allvar, så alltså att jag har inte deklarerat. Och Vad händer? de har gett mig ett föreläggande nu. Nu har jag ju varit bortrest väldigt länge och jag är fortfarande bortrest. Så jag vet inte vad som ligger. Men förra gången så fick jag då något sådär här föreläggande. Det skickade jag bara tillbaka och sa no contract return to sender. Och Vad hände efter det? ja, det är det jag fortfarande inte vet, va? Exakt, för jag har inte varit hemma. Jag har varit hem bortrest väldigt mycket och jag har inte sett vad som ligger. Men det är så här, de kommer ju att försöka få in mig i den här fållan på något sätt, va? Och de kommer att komma och med kronofogdar och i värsta fall med delgivningar och poliser, va? Men grejen är att det är det här man måste på något sätt ha skinn på näsan och stå emot, alltså. Och försöka stå i sin kraft här på något sätt, va? Jag ser det som att de kommer att försöka få mig att komma in i det här på något sätt. Så de kommer att dribbla in den på något sätt. De kanske vill ge en rätt att överklaga om man ska fylla i formulär och sådana saker. Och gör man de här sakerna, va? Då har man liksom trampat in i deras jurisdiktion på något sätt. Så man ska hålla sig utanför. Men det är i alla fall ett experiment jag gör just nu och se vart det tar vägen, så att säga. Va? Och sen är det ju så här som du sa, va? Staten är en stor organisation. Alltså, de har ju makten, så att säga. Va? De har ju en hel stab som sitter hela dagarna och kan jobba med det här. Och jag är bara en enskild människa som ska försöka bekosta alla de här sakerna och eventuellt skicka rekommenderade brev och sådana här saker. Va? Och det blir liksom en omständig och jobbig process liksom. Att någonstans så övermannar de en, va? Och lyckas de inte med det, då försöker de ju ta till med andra medel, va? Alltså, det är återigen mitt mantra. Jag tycker det tål att upprepas, att jag har inte en armé av korrupta byråkrater och uniformerade drängar som för min talan. Och det här har staten hela tiden. Det här var Men det som jag kom på väldigt tidigt. om jag säger så, att om man inte har uniformerad hjälp, då har man inget motangrepp. Och dessutom, så fort du ska vända dig mot myndigheterna, så har de ju all form av makt och åklagare, de har jurister och alltihopa. Och sen ska du svara mot dem, men då måste du betala det själv. Istället för, det är de som ställer dig inför rätta, då får de ju betala för detta. Det ska inte vi vanliga medborgare behöva göra egentligen, om jag ska förstå ditt resonemang. Nej, precis så är det, va? Men de kör ju det här gamet, så att säga, va? De har ju satt upp det här spelet för, alltså jag anser fortfarande att det är en ren kriminell konspiration, va? De har satt upp det här spelet för att kunna kontrollera och utnyttja oss så mycket som möjligt. Och det faller ju tillbaka till historien, till exempel hur man tydligen resonerade i USA, vad som hände i USA efter stora kraschen där, var 29 var det, så, eller hur? Så kom det ju. Och det visar ju i själva verket vad allt det här går ut på något sätt, tycker jag. Om man tittar på den historiska biten. Jag kan dra det kort nu om. Absolut, gör det tycker jag. Alltså Definitivt. det som händer kort och gott, så verkar historien vara så här. Va? Återigen inga solklara bevis. Men vi har den amerikanska konstitutionen då, grundades 1776. Och bankirerna hade funnits där i bakgrunden hela tiden. Va? Så att det var säkert folk som var medvetna om det här kampen, va? Att de ville ha herraväldet över, girigheten ville ha herraväldet över samhället och över människorna och alltihopa. Och man brottades med det här i början på 1800-talet, var det ganska hett vill jag minnas i USA. Men man jobbade på, den här striden pågick, så att säga. Va? Bankirerna försökte få inflytande. Och 1871, efter amerikanska inbördeskriget, då gjorde man någon sorts kupp där. Då inkorporerade man USA, så att USA var ett företag. Och då fick man två USA. Man fick republiken USA och företaget USA. Och det här var väl så att amerikanska inbördeskriget handlade förmodligen om en hel del annat än slaveriet. För att på något sätt så hade man ju då lyckats få
tömt kassavalven rätt bra för republiken, så bankirerna var ju där inne och skulle låna ut pengar, och det här skedde ju på villkor och sånt där. Men hur som helst så fortsätter det här efter inkorporationen. De jobbade på med sin plan. Bland annat så sägs att det var ett berömt möte på något som heter Jekyll Island. Och där satt man och gjorde ihop det här, hur man skulle få slutligen kontroll över det här. Bankirerna satt där, en kartell av bankirer. Och så fick man då president Wilson 1913 att skriva på någonting som heter Federal Reserve Act. Och det var då så att det gjorde de, kuppade man igenom på juldagen sägs det, när de flesta senatorer så här, de var på julledighet. Så man passade ju på att göra sådana här fula saker då. Och i och med det så tog man över kontrollen över hela amerikanska penningväsendet i princip. Det var Federal Reserve Act går ut på. Federal Reserve är inte på något sätt, många tror ju att Federal Reserve är den amerikanska centralbanken, och den är inte varken statlig eller federal, utan den är ju faktiskt en privat bankkartell. En Där. privat banka, det känner inte folk till. Nej. Så då gjorde man så, va? Och sen så säger ju elaka tungor då att ja, vi vet ju vad som hände därefter, va? 1913 så startade ju första världskriget. Och det var ju ett stort krig som man till slut lyckades dra in USA i. Va? Och elaka tungor säger då att det är samma grupp höga inflytelserika människor som startade första världskriget av ett särskilt, av politiska skäl. Och ekonomiska kanske då. Och ekonomiska skäl, ja. Och sen då 1929, då hade det tydligen gått så långt att då hade man också, efter kriget då, så var företaget USA bankrutt. Eller i alla fall väldigt på obestånd helt enkelt. Och då var bankirerna här igen, att nu är det så här, att nu ligger ni risigt till i princip. Men vi vill ju låna ut mera pengar på vissa villkor så att ni kan gå vidare, så att ni kan köra det här. Och det var ju också så här förmodligen att väldigt många av de här så kallade regeringsmedlemmarna då i USA, det måste ha varit väldigt besvärligt för dem. För jag menar, det här var ju högförräderi. Allt vad jag kommer döma så var det högförräderi. De representerar ju ett företag och inte folket enligt konstitutionen. Så att de var tvungna att gå med på det här i tysthet, va? Och det villkoren enligt vad jag har läst om det här, som jag tycker är vederhäftiga källor, det är att man sa att nu, ni får bara pantsätta hela USA, alla tillgångar och befolkningens arbetskraft. Och deras skatteintäkter. Ja, och i med det här började det, va. Skatteintäkterna startades i samband med det här, för att man, det startades i samband med Federal Reserve för att staten då skulle kunna betala räntorna på lånen, betala tillbaka till bankirerna. Så därför var man tvungen att ha inkomstskatt så att man fick in de här räntorna så att säga. Och framförallt kunde betala räntorna. Och sen så kom då det här på 30-talet, va, när man gjorde om hela det här. Och sen i smyg då måste man börja göra om lagsystemet. För man hade trots allt någonting som man kan kalla för common law i bakgrunden här i anglosaxiska länderna, i USA, England och så vidare. Så man måste göra om lagsystemet på något sätt så att man kunde bypassa common law, va? Och det här gjorde man då genom att använda exakt hur det amerikanska systemet såg ut. Det har jag inte tittat på i detalj och förstått, men man införde i det här då såklart handelslagar som man på något sätt lyckades blanda ihop med det här, och man började döma enligt andra principer i domstolarna. Och jag tror att den avgörande punkten var 1938 här. Och då hade vi kommit så här långt där vi är idag, va? Att vi betraktades som företag som de kunde ha jurisdiktion över. Befolkningen var företag. Och sen så det står väldigt fult i en bok, så jag kan inte läsa upp det citatet nu, men hur de resonerade de här när de smidde den här planen. Det är inte kul att läsa hur de tänkte alltså. Men i princip så hade de insett att de hade lindat oss runt lillfingret och vi skulle inte kunna komma på det och inte ta oss ur det. Kan man betrakta staten i det här läget som att om de inte har kontroll så betraktar de det som att det finns anarki i ett samhälle? Är det någon Ja, det tanke? tror jag mest är en bortförklarat svepskäl, va? Det är någonting som man säger för att folket ska fundera närmare på det här. Ja, men hur skulle det då bli liksom? Och så tänker man, ja, men det är nog bäst att det är så här ungefär. Jag menar, det är många som känner den här tryggheten med storebror och alla så kallade förmåner och det som vi har, va? Och någon som tar hand om tänkandet åt oss och någon som
sköt, alltså mycket av det som man har gjort är ju på något sätt att avhända oss ansvaret för våra liv också. Jag menar, tänker tillbaka till exempel på min egen farfars far ute i Roslagen. Alltså de levde ju sina liv helt fria från det här i princip. Och jag menar, han gjorde sina egna möbler, sina egna verktyg, sina egna båtar, man byggde hus, man försörjde sig själv. Allt det här har man ju på något sätt försökt få kontroll över så att vi är hjälplösa brickor i deras spel, så att säga. Tar man och tittar bakåt i tiden när det gäller till exempel att man ska utsättas för medicinska experiment, då har man då Nürnbergkommissionen efter andra världskriget där man talar om att man får inte utsätta folk för det ena experimentet efter det andra. Och ändå sker det i vissa länder. Man har fullständig kontroll över människorna och tar man då inte de här experimentgrejerna, då helt plötsligt så kan man fängslas. Vad är det för totalitära samhälle vi kommer att komma till om vi fortsätter att bli kontrollerade på alla nivåer? Ja, så det är ju den här berömda boken 1984, va, som många har läst. Och det är ju ett sorts kommunistiskt system som man vill införa där man har total kontroll över befolkningen, så att säga. Total kontroll, dels så att säga att man vet allt om befolkningen och dels att man kan kontrollera allt över dem. Och jag menar, var den här strävan finns hos vissa människor finns den ju där, va. Jag menar, dels är det girighet, ekonomiska syften, och sen så tror jag faktiskt att det finns en väldigt stark portion makt. Ren makt, va. Och tittar man på det så är många av de här personerna antagligen, de som sitter i toppen på det här, det är faktiskt det verkliga psykopater. Om jag ska ge någon personlig teori så tror jag att det är så att vissa av de här personerna som är i sånt här psykopatiskt tillstånd, va? Jag menar, du har som typ karaktären JR i Dallas, va? Alltså någonstans psykologiskt så finns det en de är livrädda för fria människor, för fria spirits eller hur man nu ser det, va? Så de måste ha kontroll, för annars så tror de att de kommer utsätta dem för samma sak som de skulle utsätta andra för, om du förstår hur jag menar, va? Alltså de känner sina egna intentioner, de vill ha kontroll, de kanske är sadister, de kanske är, och jag menar någonstans så tänker de, alla andra är så här, så att det är bäst att jag tar kontrollen, va. Alltså det här är en psykologisk teori, så det var lite överkurs, men jag tror att det ligger i botten på den här maktbegäret, så att säga. Ja, men det räcker att du är anställd i ett företag och du ska bli styrd. Människan vill inte bli styrd, vad jag har förstått i alla fall. Vissa människor vill bli ledda, men de vill inte bli styrda i Nej. detalj över vad de ska göra, till exempel 8, 9 eller 10 timmar på en arbetsplats. Människor känner säkerligen att de lever med bojor på sig i någon form. Och så fort jag har varit med, jag har jobbat som chef på olika företag, men så fort jag har märkt att någon vill detaljstyra mig och mina så kallade arbetsuppgifter som de tycker att jag ska ha. Och när friheten försvinner, då har jag tagit mig ifrån de här arbetsplatserna. Och så får de stå där utan den kompetens som man har levererat tidigare. Och då blir det ju konflikter för att man inte vill stanna kvar. Och det är också ett sätt, alltså det borde ju både stat och företag lära sig. Ju mer ni detaljstyr, ju mer ni kontrollerar människor, desto mindre frihet och desto mindre glada och lyckliga människor får ni i ett samhälle. Såklart, va? Men det handlar inte om logik här för dem, eller Nej. funktionalitet. Det handlar om makt och kontroll, va? Och den är ju så tvångsmässig så att det är det som kommer alltid i första hand, så att säga, som jag ser det. Jag tror att det är en ganska bra förklaringsmodell varför det ser ut som det gör. Och jag menar, som du säger, va, människor vill nog. Finns det ju människor som har blivit väldigt programmerade och varit väldigt lama på något sätt i sitt förhållningssätt, både till livet och till myndigheter och andra. Men människor har ju en kreativ kapacitet, och jag menar, det är det vi är. Jag menar, om alla ska styra totalt varenda sak du gör, jag menar, tänk när du tar ifrån ett barn, liksom, vad det nu är, de vill hjälpa till att diska, va? Så tar du ifrån dem diskborsten och säger så här ska du ställa, nu måste du hälla dit. Alltså då blir barnet kanske till och med förbannat eller ledsen, va? Jag menar, man vill göra det här själv, liksom. Så det finns ju också där, tror jag.
Om vi Learning nu... by doing, genom att göra fel så lär man sig göra rätt. Ja, plus att man vill göra. Jag menar, du har ju en idé om hur du kanske vill göra dina saker. Och då känner du att det är en sorts skapande. Du har en idé, det här vill du förverkliga. Så är det väl hos alla människor. Alltså, vi är kreativa, va? Det är vår natur från spirit, så kommer vi tillbaka till vad vi är egentligen, så att säga. Jag gillar det här konstnärliga, det kreativa i Så, den här absolut. skapande processen, som både Ja. som skådespelare och även som filmmaker i olika sammanhang. Jag älskar att få lov att utvecklas. Men om man då har de här kontrollorganen på sig, man lever som i ett 1984-samhälle, bara med massa måsten. Alltså, de människorna kommer ju aldrig känna sig varken fria eller känna den där mänskliga glädjen. De känner sig som fångar och som de vill ta sig ut ur de här olika systemen. Det blir totalitära system. Det blir människor som blir bottenlösa. Man blir individlös och man känner bara säkerligen en förtvivlan över att man inte kan styra sitt eget liv. Och det är ju så faktiskt med personnummer och organisationnummer också. Men samtidigt kanske man behöver ha lite kontroll för att kunna få in skatteintäkter så samhället fungerar. Eller kan man göra på annat sätt? Ja, det där är ju svåra frågor. Alltså, jag menar, det som jag började med mycket tidigare än det här, det var ju att jag har alltid varit så lite misstänksam och sökande och så här. Och jag menar, ända sedan tonåren kom jag ihop i kontakt med saker som gjorde att jag fick ögonen på sånt här. Och sen, då var det alltså 1986, var ju jag då 30 år. Och då jobbade jag på Sabbatsberg, och då började det här, till slut så började, du vet vad som hände i slutet på 80-talet, va? Då började den här ekonomiska karusellen, va? Och uppladdningen inför den här, som jag kallar, nyliberala motrevolutionen i början av 90-talet. Och man började dra in pengar, och det hette att det fanns inte pengar. Och jag var ju med om då processen där Sabbatsbergs sjukhus stängdes som akutsjukhus i Stockholm. Och engagerade jag mig en del och var ganska besvärlig. Det slutade till och med att jag fick brev ifrån tre. Jag retar mig än idag på att jag inte svarar på det, men jag fick brev från tre stycken överläkare eller klinikchefer som sa att, kort och gott, de sa att nu skulle jag sitta still i båten och hålla käften. Men jag svarade aldrig på det, för att jag tänkte att jag har ingen lust att hålla på och babbla om det här mer. Och jag menar, saken var ju mer eller mindre avklarad. Sabbatsberg skulle bli stängd. Jag visste vart klockan var slagen, så att säga. Men hur som helst, då läste jag böcker av någon som heter Sven Grassman. Jag vet inte om du känner till honom. Det Han är var det namnet jag känner till, ja. nationalekonom, och vad jag förstår så var han också rådgivare åt dåvarande socialdemokratiska regeringen på 70-talet. Men han slog ju larm då och sa ju att präriebranden bröt ut 1973, och det var ju väl i samband med oljekrisen. Då börjar man ju försöka införa ett nytt ekonomiskt system, och det hände ju mycket i Sverige på 70-talet, andra saker också, va? Så då skedde ju den här omvandlingen. Och sen, då säger, kort och gott då, för att komma till sak, Grassman säger så här: en regering, alltså nationalekonomi, funkar inte som privatekonomi. En regering ska inte låna pengar av privata finansiärer. Utan en regering gör i princip så här, att man bedömer den ekonomiska verksamheten i landet. Hur mycket verksamhet görs, eller hur mycket skapar vi? Vad behövs? Vi ska bygga broar, sjukhus, vägar. Och så ser man hur mycket pengar behövs i omsättning för att kunna lösa det här, så att säga. Och då trycker man upp de här pengarna. Och sen det enda problemet då, det här försöker de ju vända på då, så att vi ska tro att det fattas pengar. Det enda problemet är bytesbalansen, som säger då Grassman, eller sa han då, va? Och då måste vi se till att vi kan producera så mycket som vi kan byta med utlandet, om vi vill handla med utlandet. Men det är det enda stora problemet. Annars är vi själva, alltså ett land i självförsörjande. Så det här med skatt. Jag kan ju säga så här också, att inflationen kan ju påverka som vi får för mycket pengar i samhället också. Till viss del i Ja, alla fall. Och jag är ju det nationalekonom i botten. Och, är det, ja. ja, och jag ser ju de här saker, samma sak när det gäller både valutareserver och alltihopa. Ju mer du börjar tumma på sånt, desto mer kan valutan bli destabiliserad. Och då blir det problem kanske med kontrakten och utlandsbetalningarna. Och valutan kan få ett skräpvärde. Och sen finns det kanske människor som
på något sätt vill utmana något land. Ta nu vissa stora bankirer som spelar på olika folkvalutor. Inga namn nämnda. Men i alla fall, det kan bli hur fel som helst. Och jag ser sådana handlingar som brottsliga. Och jag menar, länderna ska väl kunna sköta sig själv och kunna känna att det finns en trygghet utan att man försöker ha några former av så kallade psykologiska och ekonomiska krig för att sätta stater under andra länders kontroll. Tycker jag då. Ja, det där var min input att jag läste Sven Grassman och att jag uppfattar det som att nationalekonomi är helt något annat. Att man inte är beroende av lån från privata finansiärer. Och kanske i princip inte av skatteintäkter heller i egentlig bemärkelse. Däremot så kanske man kan ha en sorts omfördelningssystem. Och jag har inte suttit med, jag har tänkt i många flera decennier sedan det där, att jag skulle sätta mig och verkligen penetrera och förstå det här och se att aha, just det. Men det har jag inte gjort än så länge. Men det var det som jag ser. Och sen har du då kanske, om du också är nationalekonom så. Men det var mitt svar på den frågan i alla fall, som jag ser det. Alltså, vi ska fortsätta med det här med om människor tvingas till ett personnummer, hur kan de då på något sätt hålla sig utanför systemet? Går det? Ja, det är ju det som är, det är ett stort problem här, va? Och där brukar jag säga att det finns inga patentlösningar i nuläget. Det finns många sådana här att truthers då, eller sådana här som analytiker som har suttit och tittat på det som säger att ja, man kan göra så här och man kan göra så här och man kan göra så här. Och säger man så här i rättegångar och säger man så här till myndigheter. Och sen finns det de som jobbar med något som heter UCC också, Uniform Commercial Code, som verkar vara den lagsamling man använder generellt mot befolkningen. Men problemet är att det här respekteras inte, va? Och jag menar, tar man upp det här så låtsas man det precis som att det regnar. Nej, men så där är det inte liksom. Mm. Och därför så är det så att man kommer inte riktigt åt det här i vardagen. Och personnumret får vi ju när vi är små, va? Mamma och pappa skriver på och vi är bara några dagar eller veckor gamla, va? Så där kan vi inte styra det, och sen har vi det här personnumret. Det är någonting som vi aldrig har godkänt, och det är ju ett jättebedrägeri i sig själv. Sen är det då det andra sättet då för han bemöta det här, det är ju så att säga att göra precis det vi gör idag, att lära sig om det här, att förstå hur det egentligen hänger ihop, vad det ligger bakom det här, och försöka så att säga, man får ha en fot i varje jurisdiktion på något sätt, man får balansera det här och liksom, var kan man föra sin talan, var kan man skriva dem på näsan att det är så här och så vidare och så vidare. Man kan till exempel, en enkel sak till exempel som jag brukar ta upp, som jag aldrig har gjort själv för att inte bli av, men jag menar, om polisen stoppar dig till exempel och säger att ja, nu ska det blåsa här, eller du körde 5 km/h för fort här på den här vägen, så kan man faktiskt ifrågasätta deras alltså om de har någon jurisdiktion över oss, för att enligt min förmenande så är det ju så här i alla fall, definitivt, va? Att då frågar man, kan man fråga dem till exempel, hävdar ni att jag är i trafik? Intressant. Därför att vara i trafik, ja, vi tänker på trafik som rörelserna, bilar och folk på gator och vägar och torg. Va? Men trafik i juridisk bemärkelse, om man tittar på Black Law Dictionary till exempel, det är kommers, va? Alltså att frakta gods och passagerare mot betalning på våra allmänna vägar. Så därför måste de här åkerierna, de måste ha en licens från staten och våra vägnar att få göra det här, så att säga. För att använda vägarna för kommers. Och det är egentligen det som är en driver's license, om du tittar på engelska, va? Och vad översätter vi med det? Körkort. Så egentligen är det ett stort bedrägeri att vi behöver ens ha ett körkort för att köra vår privata bil på våra vägar. Men hur hade samhället sett ut om vi inte hade haft människor som hade haft körkort som kör på våra vägar? Hade vi haft mer dödsfall? Hade vi haft... Ja, det där kan man ju tro, va? Och jag menar, jag ska dra en parallell nu bara jag menar, jag växte ju upp i skärgården. Och nu säger man så här, de håller ju på och jobbar så hårt för att vi ska skydda varandra och det ska inte bli några olyckor, va, och sånt här. Och då är det här med vapen, va? Jag menar, nu får vi ju inte ha vapen här, för att vi ska inte gå och skjuta varandra, menar staten på. Men jag menar, jag växte upp i skärgården, där fanns det böster i varenda stuga.
Och det var, jag har aldrig någonsin hört talas om någon som sköt skallen av någon annan i det sammanhanget. Så det här handlar ju om ansvar, va? Och det är samma sak då det här med att köra. Enligt common law då så är det så här, do no harm. Så du ser till att du kan köra bil om du kör på vägarna. Med, för att om du skulle skada någon så står du så ansvarig för det. Då I är det USA bra. finns det ju människor som har kört utan körkort och kört på människor som sen i sin tur har dött. Även de som har körkort och har Ja, kört på alltså människor. givetvis så kan det ju finnas rötägg i alla sammanhang. Va? Och det där är det ju då frågan om, vill vi lämna över hela ansvaret till storebror då, så att de ska styra upp det här på något sätt? Va? På ett sätt som förmodligen inte blir fördelaktigt för oss själva. Eller vill vi se till att det här tas i folkhänder så att säga? Va? Jag menar, de som gör sig skyldig till att köra på folk, vad kommer de få veta av det? Va? Men du, och du är ju skyldig att kunna köra, men det behöver inte betyda att staten ska ålägga dig att ha deras certifiering för att kunna köra bil. Så det är det som är skillnaden, tycker jag. Det man kan säga här också, om jag ska återgå till det här med USA, där får de kanske 200 eller 300 eller 400 års straff när de har kört ihjäl, alltså flera människor. Har man kört utan körkort då kanske straffet blir ännu längre. Man kan till och med få dödsstraff kanske. Och sen är det ju så också, om inte staten ska utdöma de här straffen för att vi har gjort fel och sen riksdagen, till exempel här i Sverige, tar fram lagar som talar om att gör du inte så, då blir det här straffet. Ska man överlåta detta till vanliga människor som kör öga för öga, tand för tand istället? Det är nog en fråga som dyker upp. Hur ser vi på det? Ja, alltså det finns ju ett system, ett gammalt system för det här. Och jag menar, det går egentligen tillbaka till Magna Carta lite grann tror jag. Där man så att säga fick kungen att skriva under att inte utöva sin makt godtyckligt utan enligt vissa regler. Va? Plus att då de här baronerna som det var naturligtvis inte i den gemene befolkningen i allmänhet. Va? Men det var ju ändå de här baronerna va, så att säga, så att de skulle ha något att säga till om. Och sen har det ju funnits då någonting som heter trial by jury och där var tanken i common law att man ska dömas utav, jag blandar alltid ihop om det är 12 eller 13 eller så är det olika uppgifter, 12 eller 13 av sina medmänniskor ska vara en jury då. Det vill säga människor som, har lik, som är likar till oss, inte någon som sitter i någon annan position eller i adelsman eller i myndighetsperson utan som ska bedöma. Därför att det är vi som bestämmer. Alltså, glöm inte enligt den här gamla idén då så står ju vi högst. Vi är näst det gudomliga så att säga. Source eller vad, eller kosmos eller det gudomliga källan eller vad vi vill kalla det. Och under det kommer vi människor som Guds skapelse då eller skapelsens barn. Och sen har vi då det som vi tillsätter, en vald församling, regeringen va. Så att det är alltså vi som bestämmer då om det här är ett brott eller inte. Jag menar, bonden Ola tog kon för bonden Gustav. Hur ser vi på det här brottet liksom? Och så vidare. Var det fel? Var det speciella omständigheter? Och så gör den här juryn ett utlåtande. Det är en sorts klassisk modell av det här. Va? Det finns till och med en handbok om det här som en kanadensare som heter Kevin Annett har utarbetat. Och den kan man ju ifrågasätta då om den är bra eller dålig. Men sen har vi då tanken. Man skulle ju naturligtvis kunna överlåta till den här valda församlingen och göra de här domarna, ha ett domstol och göra det här så att säga. Va? Fast jag tror inte man ska sätta en domare där, någon som är någon sorts juridisk expert att bedöma. Betald överhet Va? Ja, precis. Va? istället för sunt förnuft när Ja. man pratar med de som är på samma nivå som Ja, en själv. precis. Jag tänkte vi skulle fortsätta prata kanske. Det finns ju begrepp som folkdomstolar etc. Är det den typen av verksamhet vi tänker på? Men nu tänkte jag att ska vi prova att gå in på de tittarfrågor som har kommit in efter förra programmet som har med det här att göra om att staten anser sig äga medborgarna. Och då via deras så kallade personnummer, eller våra personnummer som vi har fått. Vi har en kille som heter Thomas här, han skriver så här. Staten ser på medborgare som fysiska personer, alltså ett rättssubjekt. Alltså det där är då så här att det finns olika grupper som jobbar med de här lagfrågorna och det här är en grupp som kallas för juridisk jiu-jitsu. De har gått in för att jobba, alltså de har tänkt så här, de har hållit på med den här saken och varit med i den här common law-idén så att säga
några utav dem, och de tänker så här att det här är så jobbigt att komma någon vart med. Så de försöker sig på då så att säga dissekera det svenska rättssystemet istället. Man ska gå in och hitta fel i det och använda det här mot dem själva så att säga, alltså juridisk jujitsu, va. Och de har en lite annan synpunkt, åtminstone ett annat förhållningssätt och annan terminologi eftersom de använder då så att säga det som systemet använder. Men om jag ska förtolka det här, sen får de ju säga att jag har fel då. Rättssubjekt, det är något som de anser är att vi är då, så att vi är någonting som de kan ha jurisdiktion över vad jag förstår då. Och fysisk person är något trick som de håller på med därför att det finns ju då dels levande kvinnor och män, sen finns det de här personerna då så att säga, eller juridisk person. Men för att inte blanda ihop oss som går på två ben och har två armar med företag till exempel som bara är en papperskonstruktion, så kallar de oss för fysisk person. Och det är min uppfattning om hur det här förhåller sig, va? Och därför så är det egentligen samma sak. De försöker fortfarande behandla oss på samma sätt som en person och med deras jurisdiktion och så vidare, och vi är fortfarande ett företag, men vi är inte ett dött företag på ett papper, vilket vi egentligen är som företag ändå. Men vi är då fysiska personer eftersom vi är levande och går omkring. Men de anser fortfarande att de har rätt att bestämma över oss med sin jurisdiktion. Så ser jag så. Så det är mitt svar på den kommentaren. Jag vet att det var en av de sista som hade kommit. Det var en av de sista frågorna. Vi har en som heter Stella. Staten äger ej medborgarna. Det finns två olika sorters medborgare. De som organiserar sig under författningar, till exempel genom verksamhetsregistrering, som skapar fysisk person och denna personen betalar skatt. Sedan de personer som ej inkorporerat sig inom det allmänna och de har rättigheter. Vi har ett rättssystem, och för att olika lagar ska bli applicerbara måste specifika omständigheter genom vårt agerande finnas på plats. Och i regeringsformen 2.10 står det just om denna omständighet gällande skatt och statliga avgifter. Finns det några kommentarer på den typen av frågor? Ja, alltså den enda kommentaren igen från min sida, eftersom jag har lite åsiktsskillnad mot de här. Det här är samma grupp, va? Juridisk jujitsu, och den här Stella representerar det här tänkesättet. Och jag menar, jag säger inte att de har fel, för jag säger att det skulle kunna vara ett verktyg att använda den här kunskapen också. Däremot så går det ifrån hela den här idén på något sätt i grunden, att vi är fria levande män. Man menar på något sätt att det finns ändå i systemet, och det kan jag faktiskt verkligen inte hålla med om, va? Det står saker i grundlagen och sådär, men systemet sker ju på deras villkor så att säga. Det vill säga staten. Så att om man inte betonar det här som vi pratar om med levande kvinnor och män och så tappar man bort det här. Och det som de menar med det här att man inkorporerar sig, det är ju då i princip det här kontraktsförfarandet, va? Man har ett företag och registrerar sig i kommunen, pratar de väldigt mycket om då. Då faller man under den här jurisdiktionen, åtminstone anser kommunen det då så att säga. Och det här är inte någonting som jag då är expert på, jag ser det som inte det första hand jag vill fokusera på, men det är jättebra att förstå det här kanske och ha det som ett verktyg i speciella fall. Sen är det där att det går ut på att man ska då processa mot myndighetspersoner, stämma myndighetspersoner och så vidare för att de gör fel i sin privata kapacitet. Men alltså det blir ju en jätteprocess man ska hålla på med mot ett system som har en hel stab av professionella människor som sitter. Plus att det kan kosta pengar vad jag förstår. Vad ska du så hålla på att göra stämningar liksom? Så vet inte jag riktigt exakt hur det går till, och jag har faktiskt inte intresserat mig för, men det är två olika sätt att se på hela den här saken så att säga. Så det är mitt svar. Staten har ju på många sätt och se till så att man inte kommer åt myndighetspersoner. De ser Ja. till så att vanliga, enkla människor som är längst ner i systemet, de får inga möjligheter att få någon rättvisa, utan man ska processa. Det ska vara jurister, och sen ska man slåss mot statens egna jurister som vi har betalt med våra skattemedel. De ska försöka jävlas med oss. Och sen ska vi få betala för att vi har en gång i tiden fått betala deras räkningar, deras jurister, etc. etc.
det här systemet är ju helt sjukt. Vi har ju fått politiker idag som definitivt inte jobbar för folket, som inkorporerar sig i de här systemen och helt plötsligt ställer sig på andra sidan så fort de har blivit invalda, framförallt riksdagsmän. Mm, visst är det så. Och jag menar, det är då så att det är ett otroligt korrupt system vi har att göra med, som dessutom är per design, hävdar jag bestämt. Va? Och det här vill man liksom lite grann bortse från, känns det som, i den här gruppen. Man tar det för att det finns ett fungerande system, bara man använder det rätt. Och det håller jag absolut inte med om. Så att de där två kommentarerna för mig är de inte så intressanta, så att säga. Fast jag skulle gärna lära mig deras system om man kan använda det på något sätt, men det känns som överkurs. Finns det några länder som har mer, eller om jag säger så här, finns det några länder som avsiktligt har sett till att ha mindre kontroll på sina medborgare än vad man har i Sverige? För här i Sverige verkar det som att vi har total kontroll. Jag tror att det är så här, enligt Roger till exempel, som har kopplingar till Brasilien, och det är av en tillfällighet, tror jag. Men han, jag kan säga så mycket då, och jag säger inte något mer om vad han heter och sådär, men så är det så att det verkar som, så att säga, u-länder inte har lika mycket statlig kontroll. Han säger att folk är medvetna om att staten är skit och man lever sitt liv i privat kapacitet så mycket som möjligt. Och det funkar tydligen betydligt bättre, för man har inte lika mycket kontroll. Och sen har jag inte undersökt alla länder, men det verkar finnas länder där folket är mer medveten om, alltså man inte som här tror vi ju på storebror. Jag menar, många svenskar tycker att det är det mest fantastiska vi har, vår stat och alla möjligheter det ger oss, så att säga. Och jag menar, det kan man ju se sig igenom som en sommargardin. Mm. Jag kan bara hålla med dig. Jag tänker så här, där är en person som skriver så här: eftersom politikerna med deras tjänstemän är ateister, nu vet ju inte jag om det är så, men han skriver så här, då förnekar de existensen av själen och att människor är fria. Människor föds i slaveri därför att de skapas inom den offentliga sektorn, inte av Gud. Nu kommer vi in på det andliga också här. Mm. Ja, men det där blir ju... Så ser man det kanske, va? Men och det är ju naturligtvis ett förhållningssätt från de här personerna som skapar det här systemet, att vi skulle vara så. Men det är ju naturligtvis ett självuppfyllande, alltså det är ju självbevisande att det inte är på det sättet. Vi är levande män och kvinnor, va? Det är bara att gå in i en domstol och säga här är jag och vifta. Så är det ett bevis på att jag inte är ett företag på ett papper, va? Så att egentligen är de här sakerna självklara, för det handlar ju också om makten att utöva det här och använda orden och använda beslutskedjan på ett sådant sätt så att det gynnar en själv, och det är det som staten gör. Jag menar, men alltså de jag uppfattar som att de använder ett system som ser på oss på det här sättet. Sen kan de ju inte hävda att vi är skapade utav staten. Jag menar, vi är ju faktiskt födda utav våran mor. Och vi är liksom skapade av en process som de överhuvudtaget inte kan återskapa. Någon utav de här potentaterna, så att säga. Så att det är ju liksom en självbevisande lögn, så att säga. Egentligen. Det kan jag tänka mig. Ja. Vi har en annan fråga här också. Varje människa är vid födseln en produkt av sina föräldrar, därav efternamnen. Vad man sen heter eller kallas för är bara ett varumärke i efternamnets märke, det är en som skriver här. Ja, men grejen är att det är där de har vänt till, va? De tar ju namnet som föräldrarna är. Och sen så kallar de just, och så lägger de till någonting, va? Det där är det som är, då, om du kommer till domstol till exempel och uppger ditt namn, vad heter du? Ja, det heter Thomas Jutarenäve. Så anser de att de har fångat dig. Aha, bra, för det är det som vi har gett, det namnet vi har gett den här företaget, så att säga. Så du representerar alltså det. Och det är massa sådana här assumptions, så att säga, va? Antaganden, va? Så att, och sen så kanske man lägger till här då, här Thomas Jutarnev och så ditt personnummer, det är företaget, så att säga. Men jag är alltså Erik Norman, Erik av familjen Norman, och jag är en levande man liksom. Och jag kan säga till domstolen då,
Till exempel sägs det, nu har inte jag heller gjort de här sakerna i praktiken, vilket är lite synd, men jag är här på ett speciellt ärende eller ett speciellt framträdande så att säga. Jag är Erik Norman, den levande mannen. Eller jag är inte Erik Norman, jag säger att jag är, man behöver egentligen inte svara på vem man är heller ens en gång. Va? Men jag hävdar att man behöver inte dutta så mycket mer om, utan jag är Erik, av familjen Norman. Va? Och det är jag som är för. Och sen kommer vi in på det här som jag började se på den här. Alltså på något sätt så tycks domstolsförfarandet vara, och det här blir väldigt mycket, det här blir lite specialiserat i överkurser, men det tycks vara så att man hanterar den här trusten som de skapar i samband med man föds då som företag. Alltså en trust är ett företag som förvaltar tillgångar, och det sägs att det avsätts pengar då i den här trusten. Och själva verket så handlar allting om att använda den här trusten, säger en del då. Och utnyttja de här pengarna som finns där, tillgångarna, och vi så att säga ska representera det. Och vi betraktas då alltid som de som är skyldiga, eftersom vi är personer, så anser de att vi är alltid de som är debtors, alltså skyldiga att betala. De kan ta de här pengarna från det här. Ja, vi gör oss alltid skyldiga. Vi är pantsatt och allt det här, och vi är skyldiga att betala. Va? Det är ju naturligtvis inte då som levande man eller kvinna. Om du inte representerar det här, men då kan man gå in och säga i domstolen, i princip då. Va? Jag är alltså den som är förmånstagare för den här trusten, för det är vi. Vem är det som är trustee? Vem är det som sköter för det här? Ja, det är ju staten då. Vad är herr domare? Är herr domare bara administratör eller är han trustee? Och man kan säga att det är jag som tillsätter verkställande direktören här, eller den som är executor, det vill säga som bestämmer, fattar besluten här. Så egentligen så kan man vända upp och ner på det där också, hävdar en del. Förstår du hur det här är? Va? Det är så många led i det här på något sätt. Men det är många elever. Ja, men ja, så är det helt enkelt. Att man är en produkt av ett stort maskineri är väl kapitalismens grundbult och med en viss självklarhet. Till exempel en knarkare eller alkoholist och alla i övrigt ses som en bekostnad för statens kapital, och med det prioriteras inte dessas personnummer och de anses inte vara mer värt än att den individ som fortfarande är en produktiv produkt prioriteras. Nej, alltså det där blir ju. Ibland så vet jag inte riktigt hur myndighetspersoner tänker och vad de får för direktiv framför allt. Jag skulle ju säga att de allra flesta myndighetspersoner jobbar enligt den här compartmentalization, det vill säga need to know basis. De får en instruktion om, eller en utbildning, så här ska jobbet utföras, och så gör man det, och så tänker man inte så mycket på hur det egentligen hänger ihop. Va? Så att man vet inte de här sakerna riktigt. Men alltså att vi är en produkt av systemet, det är fortfarande egentligen löjligt om man tänker på det. Va? Vi är alltså levande kvinnor och män. Vi är födda av en process som ingen kan förklara riktigt var vi kommer ifrån. Och jag hävdar att det finns en skapelse. Jag hävdar att vi är spirits. Jag personligen ser på mig själv som en odödlig spirit som inkarneras i en ny kropp. Så jag menar, kroppen är bara en vessel, säger man, va? En sorts Förpackning. förpackning eller något som man färdas med omkring med och opererar med i livet. Och det perspektivet är det som någon sa tidigare här. Det är ju helt någonting som man helt vill liksom mörka, kan man säga. Va? Man vill ta bort hela den aspekten. Fast jag tror att många av de här är väldigt väl medvetna om det här, om man tittar på gamla kyrkolagar och sånt här. Man är medveten om, givetvis, om det här, men man vill ju ta bort det. Man vill göra allting materiellt, precis som kommersialismen gör. Va? Precis som, så gör man det här till ett materiellt spel, med spel som Monopol ungefär. Va? Monopol. Vi pratar om FN, vi pratar om värdighet eller värde för varje människa. Här är en som skriver så här. Ordet värde kopplas inte till det vi tror. Det handlar om fullt ut av värdighet. Alla människors lika värdighet är något helt annat än att tala om formen av värde. Utöver detta har vi ingen rättighetslagstiftning, som många vill tro. Vi är helt ställda inför en skyldighetslagstiftning.
Ja, det där med värde och värdighet är ju rätt. Jag personligen har en personlig uppfattning om det där med värdighet. Va? Jag anser inte att alla människor har lika värde därför att det är någonting man förtjänar också genom att förhålla sig till livet och till andra människor på något sätt. Jag menar, ger man en sån som förbryter sig mot de här grundläggande sakerna, va? Som gör mot andra det endast det som du vill att de ska göra mot dig och sådana här saker. Va? Eller den här do no harm. Eller en människa som är kriminell eller bedräglig, alltså, den har ju inte förtjänat att ha samma värde, anser jag, som andra människor. Det tycker jag är självklart. Däremot så har man ju samma potential, samma värdighet när man föds, så att säga. Va? Men vill man inte uppfylla det då i sitt liv, så har man inte samma värde, anser jag. Sen tänkte jag gå tillbaka lite till det där med, någon sa det där med knarkare. Nej, det är klart att staten ser på dem som icke-produktiva på något sätt. Va? Samtidigt så har man den här trusten som man tar alla pengar från. Så det är en stor lögn att vi är en kostnad. På ett sätt så verkar det vara en lögn. Sen kan man ju tycka att det är någon som är narkoman eller någon som kör sönder sig på motorcykel och sånt där. Det kostar en massa pengar att ta hand om de här människorna och det är ju sant att det gör det, va. Sen är det bara frågan om egentligen hur man finansierar det där i själva verket. Personligen så tror jag, och sen finns det de som säger att det inte är så. Jag pratade med en nationalekonom häromdagen. Nej, han var inte nationalekonom, han var finansman och var med på en sån här lagsom. Och han hoppade ju på mig om det här med den här trusten och menade på att så här funkar det liksom inte. Och han tyckte det var ledsamt att jag presenterade en bild som var felaktig. Och jag försökte att inte gå i clinch med det och tänkte bara att det finns saker som du antagligen inte känner till och som jag inte heller kan bevisa om de här sakerna. Va? Men den här trusten verkar med all sannolikhet finnas. Och kan man ta den som innehåller miljontals kronor, va? Tiotals, hundratals miljoner, så kan man ju använda den till allting. Pensioner, sjukkassa, a-kassa, sjukvårdskostnader, banklån. Jag menar, enligt det som jag sa här var att när du söker ett banklån så går banken in och tar pengar från den här trusten direkt och säger så där, i och med att du skriver på, du har gett din signatur, det värdefullaste de kan ha på låneansökan, så kan de gå in och ta från din trust här, så att säga, den här, och sägs det då. Så det är massor med såna här saker som ligger bakom kulisserna. Vi har en fråga. Vet en person, eller rättare sagt så här skriver han. Han känner till en person som levde helt utanför samhället. Som blev vräkt och sen levde helt utanför samhället. Det här är ju ganska vanligt bland hemlösa. Och den personen blev alltså på något sätt dödförklarad. Och kunde ha invandrat till Sverige om denna personen hade velat och fått ett nytt personnummer. Och nya möjligheter. Eller kanske till och med flera gånger se till att skaffa sig ett nytt personnummer. Jag har själv stött på några som lever utanför systemet. Väldigt sällsynt, men det är nog ett par. Ingen nämnd, ingen glömd. Och det är som jag ser väldigt komplicerade liv, väldigt annorlunda liv. Man får vara beredd på att leva det är någon sorts liv i exil på något sätt. Va? Du kan inte använda dig av samhället, du kan inte leva ett vanligt liv, du kan inte ta ett banklån, du kan inte göra någonting om du skulle vilja. För allting är knutet till det här. Min modell är snarare att försöka ha. Om de vill göra det så visst, de får göra så. De gör det på sitt sätt och det är väldigt märkligt det jag har hört berättas. Men jag tycker man ska ha en fot i varje jurisdiktion. Man får balansera här och lära sig de här principerna så mycket som möjligt och tala för sin sak. Va? Sen får vi också hoppas på att vi vill bli fler och fler så att vi så att säga kan sätta lite press på systemet och tala om att nu är det faktiskt slut på det här spelet som ni håller på med. Är det så, Erik, att om vi plockar bort kontantsamhället så blir det svårare att vara människa för de som inte har ett personnummer? Absolut, det tror jag. Jag menar, det är ju ett betalningsmedel. Jag menar, har du pengar i din hand så kan du ju alltid byta varor och tjänster. Va? Ska du vara beroende av en digitalt ID till exempel, eller som bank-ID eller något som gör att du ska kunna betala som de gärna vill då? Att vi ska bara vara beroende av att kunna använda de här elektroniska pengarna så att säga. Då är det ju låst. De kan ju komma och säga bara en vacker dag att ja, men Erik, tyvärr, ditt konto kort funkar inte här.
Nej, det funkar inte. Och så, eller hur man än vänder och vrider på det, så måste du ha de här kopplingarna till det här systemet för att kunna betala. Har du då cash, eller om du har som man hade förr, du har guld som du kan växla in, eller silverstavar eller vad det är, så har du ju alltid möjlighet att betala. I Kina och i Sverige så tycker jag att systemen är ungefär likvärdiga. I Kina kan du stänga av människor från allting om du vill, med tanke på deras digitala. Du har en digital identitet, du har ett personnummer, du har allting. Samma sak i Sverige. Här i Sverige kan du stänga av människor från att få behålla sina bankkonton och göra dem i stort sett, vad ska man säga, livegna. Ja, det är ju så det. Och det är ju verkligen ett otroligt fult och bedrägligt system. Jag menar, det här är ju ett kontrollsystem, och det är hit de vill komma, va? Så att vi är helt beroende av deras system och deras jurisdiktion, va? Då kan de ju bestämma allt över oss och tala om vad vi ska göra och vad vi inte ska göra. Och det är det. Om man då tillhör de människor som intresseras för sånt här i alla fall, och jag menar, det verkar ju vara väldigt få procent i samhället så här långt som söker den här sortens information, men då ser man ju att det finns den här agendan och vill ha den här totala kontrollen. World Economic Forum har ju inte varit, de har inte varit hemliga på något sätt med sina planer på något sätt. Det står ju öppet på deras hemsida vad de har. De gick till och med ut att 2030 skulle ju will own nothing and be happy, va? Men då fick jag, jag tror att det var någon som sa att man hade tagit bort det där för att det var kanske för drygt. För drygt. Men alltså, det är sådana här saker som de säger. Många av de här är väldigt arroganta. Man kan ju läsa gamla beslut och sånt här som finns från långt tillbaka. Alltså, det är otroligt Men bara för att de plockar surrealistiskt. bort de här meningarna ur sina dokument så betyder inte det att de har tagit bort idéerna. Nej, verkligen inte. Verkligen inte. Och jag menar, det är sånt som återkommer och återkommer. Det är samma idé. De jobbar på en agenda som är decennier och hundratals år gammal i vissa fall. Det här totalitära samhället som nu verkar vara på tapeten för till exempel vissa organisationer som är internationella, som definitivt på något sätt är privata, men ändå i något sammanhang betalas via skattemedel. Alltså, även om det är internationella pengar så kommer de från beskattade människor. Och till slut hamnar de här grupperna, för de får ju bidrag av FN, de får ju bidrag av andra organisationer som är skattefinansierade. Så jag menar, det verkar som att makterna, staterna i världen, många av dem i alla fall, är beredda att släppa bort eller ta bort friheten från människor och bygga det här totalitära samhället. Det är bara att titta på Karin Boyes bok Kallocain, 1984 av George Orwell. Du kan även läsa Du sköna nya värld utav Aldous Huxley. Och sen kan du läsa Franz Kafkas Processen till exempel. Och så finns det massor med böcker som jag skulle kunna nämna här som jag inte gör, för det skulle ta för lång tid. Men är vi på väg in i en värld av totalitarism och som börjar likna 1984 med ständiga krig mellan kanske två eller tre stora parter som man pratar om i 1984. Är det dit vi är på väg nu? Och hur ska människor göra överhuvudtaget för att kunna stoppa den här utvecklingen? Ja, det är ju frågan då, va? Jag menar, en sak är ju, det här är ju den springande punkten i allt det här. Det är klart att de här agendorna förekommer, va? Och jag menar, förmodligen är det så att några av de som har skrivit de här böckerna, som till exempel, åtminstone sägs det då det om 1984, så är det att de är insiders, de visste om de här sakerna, va? Några är så kallade whistleblowers. Jag har hört att Huxley till exempel var tydligen, han var ju så att säga djupa statare eller en del av systemet. Och jag har hört att han var mentor då till, vad hette han nu, 84, blandar ihop med George Orwell. Orwell, ja. Han var mentor till Orwell, men Orwell var whistleblower, om man nu ska använda moderna termer, som gick ut och försökte varna för de här sakerna, va? Och jag tror att det är så i många fall med sådana här böcker och kanske filmer också i vissa fall.
Och sen sägs det ju också att staten, eller djupa staten här, den här, använder filmer också, sägs det, för att tala om vad de ska göra. För de anser att om de visar det här och vi inte säger nej, då har de fått godkänt. Va? Då behöver de inte ta på sig karma för det här och så vidare. Det finns många sådana här religiösa spekulationer om det här. Deras system, sätt att se på världen. Så det är så sjukt i vissa fall. Va? Så att det kommer till någonting som är av, det blir liksom avgrundsdjup på något sätt. Va? Men alltså jag tror verkligen att vi är på väg in i den här. Alltså det finns en agenda från en sida av det här, att verkligen införa det här, och nu kör man hårt, nu är vi nära. Å andra sidan så sägs det ju då att det finns den här motgruppen, så att säga, att det finns en motståndsrörelse mot det här. Och de har ju kallats White Hats, och de har kallats med det amerikanska militären, och det är Q och hela det här som många har hört talas om. Va? Och att det finns en motståndsrörelse som har en plan sedan långt tillbaks. Till exempel ifrån, en del säger att det är sedan Kennedy blev mördad, och det var ett gäng generaler som Ricardo Bossi till exempel i USA har gjort någon liten YouTube-video om det här. Han representerar Australia One, eller vad det heter. Och han säger då att de här White House finns, och de har jobbat med det här åtminstone sedan Kennedy. Det var ett antal generaler som sa att nu får det vara slut. Va? Nu mördar de våra presidenter, nu måste vi göra någonting åt den här gruppen. Liksom. För man var medveten om den här. Kennedy var uppenbarligen medveten om den här gruppen. Va? Om du minns det här talet där han varnar för secret societies. Så att visst är det så, men förhoppningsvis verkligen så finns också den här motståndsrörelsen. Och det finns ju vissa tecken som vi har diskuterat utanför programmet här, att det finns vissa tecken på att det händer saker som är ovanliga, som är positiva. Kan man säga att de människor som lever alternativt, skulle de kunna vara en del i det här Matrixet? Alltså det finns ju filmer, Matrix till exempel, där man ser en motståndsrörelse mot det etablerade systemet. Och där systemet jagar de som försöker avslöja det stora systemet. De onda är systemet och de goda är de som är motståndsrörelse. Ja, så ser det väl ut enligt min uppfattning, och det tycker jag inte är så himla konstigt att det skulle vara så. Det är nästan som den bästa roman man kan tänka sig, och som är ett tema också i många av de här filmerna. Va? Men samtidigt så tror jag vet inte om de här udda människorna är just det, en del av den här motståndsrörelsen. Det är jag inte så säker på. Jag tror att de är lite mer sådana här vad ska man Frihetliga. säga, frilevande vargar, ensamvargar tror jag lite mer. Sen kan jag tänka mig, till exempel, jag skulle kunna föreställa mig, vet inte vem som skulle vara White Hat. Va? Måste ju finnas några även i det här landet. Jag skulle kunna tänka mig att det är så här, det ska jag säga i sändning nu. Carl Norberg till exempel, som har suttit och kört sin agenda, och han säger ju alla möjliga saker. Va? Han har hållit sig väldigt smalt. Han pratar om familjen Wallenberg. Men han skulle ju till exempel kunna vara kontaktad av den här rörelsen som säger så här: vi har en plan, vi har ett program. Du håller dig till det här och det här och det här och det här om du vill samarbeta med oss. Du pratar inte om det här, du nämner inte det, för vi har gjort en profil på den svenska befolkningen. Va? De behöver få det här presenterat på det här sättet. Va? Så då har man ett exempel på vad jag kan tänka mig, en utav dem som skulle kunna vara involverad i det här. Till exempel. Och kanske han inte är, det kan vara någon annan. Det Och skulle vara så kul att vidare. höra Carl Norberg själv, kanske i den här frågan. Ja, absolut. Frågan är bara om han skulle svara på det. Det vet inte jag. Det är säkert så att han inte skulle avslöja sin roll, tror jag. Han är väl ganska klurig på det sättet. Jag har ju sett en del av Carl Norbergs program, jag tycker de är intressanta. Det är de, men jag tycker de är tradiga också. Och det är ju så här att det är förmodligen så att de här sakerna som skulle hända och allt det här förmodligen dragit ut mer på tiden även än han skulle önska i så fall. Alltså det finns ju många av de här truthers nu, jag menar både i Sverige och utomlands, som säger att nu har det här hållit på rätt så länge och vi är ganska trötta på det. Men vi hoppas att det ser ut ungefär som jag säger. Några tror fortfarande blint på att det här kommer att hända. Det är bara rätt tid ska till, och folk ska vara medvetna, och de ska ha vaknat tillräckligt mycket. Och sen finns det några som är lite mer skeptiska då, som Benjamin Fulford som säger believe it when you see it. Va? Och jag då som personligen är skeptisk och säger samma sak. Jag menar,
Vi får se. Men jag tror faktiskt, om jag nu ska försöka vara lite positiv, så tror jag ändå att det lutar åt att det går åt rätt håll. Det har varit ett långt program, Erik, och jag Ja. tror att det är många där ute som gärna vill ställa nya frågor till Absolut. oss, eller framförallt till dig, Erik. Känns det som att du orkar med fler program? Absolut. Jo, det kan vi definitivt göra. Kanske även ha en paneldebatt mellan människor om vad det här betyder, om staten har den här totala kontrollen över människor. Det skulle vara intressant att ha med dig i en paneldebatt också, Ja. tillsammans med människor som kanske tycker på ett annat sätt. Ja. Så Ja, att, det kunde bli något det. ja, det Ja. skulle kunna bli någonting där. Ja, det enda som skulle kunna vara lite synd med en sån diskussion, det är just det om det tar fokus ifrån den här, så att säga, informationen, så att säga. Förstår du hur jag tänker? Absolut. Det blir så att folk blir splittrade, säger, och så tänker de så här, nej, men det där vet jag inte vad jag ska tro om, och så släpper man det. Det är bättre att, på ett sätt så tycker jag att det är bättre att informera om det och säga, trycka på de här sakerna och så att säga hamra ut det här budskapet. Sen får folk ta ställning till det, så att säga, va? Och jag går inte in på några jättedetaljer som jag tycker, därför att som jag sagt så är det så svårt att säga. Det finns inga patentlösningar, det finns inga konkreta bevis för många av de här sakerna, va? Och myndigheterna känns ju inte vid det här. Så därför så är det bättre att hamra ut det här budskapet, de här principerna som det går att läsa om och titta på och allt möjligt i så hög utsträckning. Och lägga det här pusslet, va? Men ger man den här möjligheten till exempel att blanda ihop det här till exempel med juridisk jujitsu då, som kommer att säga emot mycket av det jag säger, va? Då tror jag folk kanske blir splittrade. Det är en risk för det. Alltså kan man då använda ett politiskt system överhuvudtaget? Ska man inte gå ifrån det politiska systemet och bygga någonting nytt istället? För det känns ju som att oavsett vem som sitter i de olika regeringarna runt om i världen, eller i de här så kallade parlamenten, oavsett var någonstans, så är det fortfarande kontrollsystem från eliten mot de som inte är elit. Ja, det är ju det det är, och det har ju varit så i alla tider, va? Jag menar, det har ju alltid funnits en elit. Det är möjligt att det har funnits hyggligt folk också som har varit elit under perioder, va? Men jag menar, det är väl så här att psykopater och narcissistiska personligheter, de söker sig till maktpositioner där man kan kontrollera folk. Alltså det slutar alltid med att det blir infiltrerat. Och jag menar, även om det fanns ett bra syfte från början, så ser vi världens regeringar idag. Det är ju alltså designat för att vara ett kontrollsystem. Går vi tillbaka till det här då, som jag sa i början, va? Med amerikanska konstitutionen. Det var någonting som jag själv inte förstod många, många, många år i mitt liv. Ända tills för nyligen, alltså hur det där egentligen är tänkt. Jag menar, det är så att befolkningen tillsätter ju en vald församling som ska serva och skydda befolkningen och kanske kunna utföra vissa saker som är svårt att rå på för gemene man. Va? Om man nu ska bygga väderkvarnar eller vägar eller sjukhus och ha ett försvar och så vidare, så är det bra att man har en grupp vad heter det, Värna och skydda. sköter om det där helt enkelt. Och som har resurser som kan samordna det här. Och det är det som är deras uppgift då egentligen. För idag är det ju så att vi kan välja gå till val vart fjärde år, men politikerna bryr sig inte ett dugg Nej. om varför folket har röstat på deras partier. De gör precis som de vill och Ja. gör vilka uppgörelser de vill med andra stater. Och sen har folket då fått en möjlighet att vart fjärde år visa någon form av delaktighet. Och ändå så verkar det som att den delaktigheten, den finns kanske under de fåtal sekunder som folk lägger i sin valsedel i valurnan. Och sen försvinner allt det och de gör precis som de själva vill. Därför tror jag att det politiska systemet har överlevt sig själv på något sätt. Och framförallt nu när vi håller på med det här kontrollsamhället. Det blir bara värre och värre och värre. Och jag tror inte att man kan komma åt de här systemen och göra om dem med demokratiska politiska metoder. Sen kan ju folk själv för sin egen inställning vad det kan betyda. Men vi har fler frågor vi ska kunna ta hand om, Erik, i framtiden. Och det måste finnas ett motgift mot det här kontrollsamhället. Och kanske är det så att vi får in intressanta frågor om hur man kan agera med motgift mot systemet för att på något sätt få sig själv upphöjd till
något högre än en slav i vårt samhälle. Precis, kunskap och kurage och framförallt en medveten om vilka vi är egentligen, så att säga, vi människor, va? Är en bra start, tycker jag. Stort tack, Erik, och ja, så hörs vi väl av snart igen, så fort vi får in mycket tittarfrågor. Det är alltid kul att prata med dig. Man blir alltid lite klokare i alla fall, eller lite mer förvirrad i vissa fall. Ja, ja, tack själv, Thomas. Jag gör gärna fler sådana här program, för att det känns som att vi inte är riktigt klara än med alla. Ja, men jag tror aldrig man blir klar. Det är jag tror aldrig man blir det. Aldrig. Men därmed kan man utveckla frågeställningar och kanske utveckla sina svar så att man blir lite klokare för varje gång. Eller lite mer förvirrad. Precis, det kan man det också. Det är ju så med kunskap att ju mer du vet, desto mindre förstår man egentligen. Ja, delvis är det så. Så det gäller väl att lägga pusslet så att man kan bli klok på det. Jag hoppas det. Vi lägger pussel i framtiden, Erik, och stort tack för att du var med idag. Ha det gott. Tack själv. Ciao. Hej. Tack. Hej.